Och vinnaren är Lidingö stad! Grattis till att ha blivit årets digitaliseringskommun. Vad har ni gjort för att bli så digitala? Jag tror vi har jobbat ganska mycket med att göra det här svåra enkelt och sen hitta lösningar som faktiskt gynnar invånarna på Lidingö. Bland annat har vi arbetat med digitala tillstånd för parkering. Vi har arbetat med att jobba med ögonscanning av elever för att underlätta upptäckandet av dyslexi i verksamheterna. Det är några exempel. Vi jobbar med dataskydd, datasäkerhet, öppen data, för att nämna några. Om vi tittar specifikt på öppna data, vad är det ni gör där på området? Ja, men framförallt så är vi nog ganska transparenta. Vi lägger ut den data vi har för att våra medborgare ska kunna ta del av det, men också för att det ska finnas andra utanför Lidingö som kan ta del av det. Och kanske det kan bidra till ännu mer utveckling. Juryns motivering lyder: årets vinnare visar såväl mod som vilja i att använda digitaliseringens möjligheter för att möta invånarnas behov och verksamhetens utmaningar. Lidingö stad har förstått varför förnyelse är viktigt och lyckats integrera sina ambitioner för utveckling i en digital tid fullt ut i verksamheten, kulturen, ledningen och styrningen. Årets vinnare når resultat på riktigt. De höjer servicen och kvaliteten samtidigt som de sparar på energin, klimatet och skattemedlen. Genom en utpräglad samverkanskultur och en inställning bidrar man också till hela Sveriges innovationskraft. Lidingö stad visar i ord och handling att det går att balansera effektivitet, innovation och visar vägen mot en enklare, öppnare och effektivare offentlig förvaltning. Det här ger ju oss mer energi att bli lite bättre, lite vassare, driva på det som vi har påbörjat så bra. Vi fick höra precis att vi hade gjort det svåra enkelt, men det är ganska svårt, eller hur? Och ni också har hållit på en del med öppna data. Vad har ni gjort då för någonting? Alltså, vi tycker att vi är ganska duktiga på att lägga ut all öppen data som vi har, eller all data som försöker vi se till att den faktiskt blir offentlig, allt ifrån våra fakturor och så vidare, så att det finns öppet att ta upp, och det är ju för att vi såklart ska kunna dela med oss och det ska kunna utvecklas tjänster framöver också. Hur har ni arbetat för att få in det här tankesättet att vara digitala och öppna i så stor utsträckning som möjligt i kommunen? Vi har pratat väldigt mycket om det såklart internt i vår organisation, men vi har också skapat en digitaliseringsfond som ger verksamheten incitament med att komma med de här goda idéerna som sen faktiskt spiller över och blir till de här innovationerna och nytänkandet. Och vad säger kommuninvånarna om era satsningar? Jag tror att de är positiva eftersom de ser faktiskt att det innebär att vi kan hålla ner skatten i Lidingö genom att vi är effektiva. Så att jag tror att de uppskattar de satsningar vi gör. Det är ju så här, om man är en ganska liten kommun så behöver man kroka arm med andra som kan hjälpa och stötta en i utvecklingsarbete. Och på ett sätt så har vi då krokat arm med RISE och ett partnerskap tillsammans med 10 andra kommuner. Och i det här partnerskapet så har vi haft möjligheten att driva, jag tror vi är uppe i 7 olika Vinnova-projekt. Som bland annat handlar om IoT, hur vi kan ta hjälp av den nya tekniken och utveckla pedagogik i våra skolor. Det är ett område som är helt vitt idag där det inte finns så mycket forskning. Men vi tror på att få vara med från början och kunna vara med och påverka just i forskning. Så det ser vi fram emot. Det är ett ganska långt projekt och vi är mitt i ungefär. Några fler projekt som du kan nämna? Ja, vi har bland annat ett som handlar om matsvinn. Som handlar just om hur vi kan koppla ihop de olika digitala informationerna vi har för att minska vårt matsvinn som varje dag händer ute i våra skolor bland annat.